till Så ska det låta. I afton kanske med den starkaste uppställningen någonsin. I Angelicas lag, den begåvade, spralliga sångerskan Caroline af Ugglas. Och svensk hårdrocks okrönte konung Ralf Gyllenhammar. Och Marika har med sig den öboende sångerskan och låtskrivaren Pernilla Andersson. Och mannen vars låtar alla förmodligen har hånglat till, balladkungen Niklas Strömstedt. Och här glider han in, våran magnifika programledare Peter Settman. Tack så mycket. Wow, vilket bra, vilken känsla. Underbart. Det är fredag kväll. Det är Så ska det låta. En timme musikalisk tävling här i Sveriges Television. Och jag hoppas att ni där hemma verkligen har förberett er precis så som vi har gjort här. Det vill säga ingenting. Vi bara tar energin så som den kommer och så snitslar vi banan genom ett antal grenar. Och jag har laddat upp ganska bra, tycker jag. Jag är hyfsat nöjd själv. Hoppas att ni gillar det ni kommer se. Hörrni, nu är inte jag ensam här. Nej, se mig snarare som en flygledare. Ja, i livets musikaliska flygledarton. För det är nämligen ett antal små flygplan som ska göra jobbet. Och här på min ena sida har jag ett flygbolag utan dess like. Niklas och Pernilla sitter i Marikas lag. Välkomna! Ja, tackar! Ja, men vad roligt. Pernilla, ja. Du är inte bara artist. Nej, du jobbar ju bakom också. Producerar, skriver, eller hur? Ja, jag gör lite. Jag är så här kontrollfreak, så jag gör det mesta. Aha, du inte bara är leran, du knådar den också. Ja, ja, jag förstår. Precis. Ja, vad kul. Hörrni, Niklas, om du får önska fritt, vad vill du ha för musikgenre då? Vad kommer vi föra ikväll? Det finns ju både upptempo pop och otroligt smäktande ballader. Ja, bra. Ja, bra. Det är monumental. Ja, vad bra. Ja, men jag ser fram emot båda, kan jag inte. Det blir inte så mycket rap faktiskt från mig just ikväll. Nej, då stryker jag det, för jag hade satt det ganska högt upp på listan, men då skiter jag det. Vad bra. Välkomna ska ni vara. Och på Angelicas sida här. Caroline. Vad skönt att ha dig tillbaka i Så ska det låta. Jag är så glad att vi står här, du och jag. Jag allt är som det ska. Ja, men vet du, ja, nu mellan dig och mig. Ibland är det lite sådär att vad säger man, planeten. Ibland vet man inte vad man har i, men nu vet jag vad jag har i och det känns bra. All right. Mm-hmm. Och då har du känt så tidigare? Att det har varit... Nej, men det är klart att jag saknat dig. Det var ju fan 2 år sedan. Ja, kom igen, Peter. Och jag är ju lite överkänslig också ibland. Ja, det vet jag inte. Du har ju bytt nummer, vad är det, 4-5 gånger sedan... Ja, men alltså, jag vet att det är ju så här. Jag uppskattar att du ringer, ja. men inte så ofta. Nej, och inte hela tiden och inte på nätterna. Nej, men jag har fattat det nu. Ja. Du kan ge mig ditt nya. Det kommer du få, jag lovar. Men du ser sprittande tjofadrittan ut, är du glad? Jag är alltid sprittande tjofadrittan. Jag vet det. Ja bra. Ralf! Ja. Ralf, jag vet inte än. Jag ska vara uppriktig. Du är debutant nu i Så ska det låta. Och jag vet inte än hur det kommer bli och när den här timmen är över. Om vi har bytt nummer med varandra, bytt plats på varandra. Jag har ingen aning om det. Jag känner det för lite än. Att vi har bytt kön med varandra. Med varandra. Ja, med varandra. Det kan jag tänka mig. Det vore ju spännande. Ja. Det vore ju jättespännande. Och när man kommer hem. Surprise! Ja. Vad vet jag? Ralf, det är jäkligt kul att ha dig här. Känns det bra allting? Det känns bra. Jag är lite nervös faktiskt. Ja, men då så. Håll i den känslan. Ja. För det är bra vinnarmaterial. Hörrni, nu ska jag testa att larma mig. Vi ska sätta igång och vi ska nämligen göra det med besked. Vi börjar med någonting som kallas introtävlingen. Och introtävlingen, den är ganska enkel. Vi spelar introt på 3 låtar. En åt gången. Jag vet att ni vet vilka låtar det här är. Men frågan är hur fort ni tar dem. Och då säger jag, här kommer intro nummer 1. Den var snabb. Värmen har kommit hit igen. Skolan slutar röja med den. Hösten närmar sig med stämmande steg. Och jag som inte stakat någon väg. Jag vet inte vad jag ska göra. Nu när plugget äntligen är slut. Fixar sig alltid. Efter bloggen, det löser sig.
Ja. Den gamla klassiken. Så ska det låta. Ja. Exakt. Första poäng kommer där. Tack. Bra. Okej. Okay. Ja, då vet ni hur det funkar där hemma. Då säger vi pass på. Här kommer intro nummer 2. There's no time to make a change. Just relax and take it easy. You're still young, that's your fault. There's so much you need to know. Find a girl, settle down. If you want, you can marry. But look at me, I am old, so I have to go away. I know I have to go. Niklas var ju jättedramatisk. Ja. Där får ni en poäng. Bra. Nu känns det som vi börjar förstå varandra, Niklas. Känns som vi förstår. Vad vi gör är att vi bygger drama här. De andra kan syssla med någon musiktävling. Du och jag bygger musikal. Absolut. Bra. All right. Är ni med nu då? Här kommer intro nummer 3. This is Robinson. Jesus loves you more than you will know. Oh, oh, oh. God bless you, please. This is Robinson. Heaven holds a place for those who pray. Hey, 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 hey. Robinson, Simon & Garfunkel, bra Pernilla. Och det betyder er andra poäng ikväll. Yeah. Fint! Wow. Ja. Nu när introt är över, då ser vi att Angelicas lag har 1 poäng. Marikas leder med 2. Bra! Boom, boom. Tjo, hörni! Nu tycker jag, ska vi, eller hur? Nu tar vi och spelar lite allvar. Okej. Okay. Det är nämligen första spelomgången. Det är 6 stycken ord bakom mig. Och då är det så att de tillsammans bildar en strof. Men vi vänder upp siffra för siffran. Det finns 2 bomord. Det är Marikas lag som får börja välja siffra först. Ska jag välja? Nej, du får välja. Ska jag välja? Mm. Ja. Då säger jag 1. 1. Vi vänder upp ettan. I was born. I was born by the river in a little tent. Oh, and just like the river, I've been running ever since. It's been a long, long time coming. But I know a change is gonna come. Oh, yes, it will. It's been too hard living, but I'm afraid to fly. 'Cause I don't know what's up there on the sky. It's been a long, long time coming.
say, brother, help me please. But he winds up knocking me. For long, but now I think I'm able to carry on. It's been a long, long time coming, but I know. Pernilla var jättefin! Ja, jag kom fast med själv. Ja, jag ser, du fastnade lite där. Ja, fint. Jättefint, ryck rakt in här. Ja, jättebra. Och då får man fortsätta välja en siffra. Ja, nu får du gissa, jag är helt uppe i varv. Två. Ja, vi kollar bakom tvåan. Där. Ah, det har varit en röd didn't och det går över. Kinixen. Hej. Hej. Då skulle jag vilja vända mig till sex. Okej, okay, vi vänder upp sexan där. Jo. Har du den? Mm. Ska vi viska? I'm living in a material world and I am a material girl. Vi kör. Jag är värsta på G. Some boy kiss me, some boy hurt me, I think that's okay. Okay. If they don't give me proper credit, I just walk away. Away. Det är fullt godkänt där och då får man välja en siffra till. Då är det din tur, känner jag. Fyra. Den skulle jag också ta om jag var. Vi tittar bakom fel. Fyra. Och two. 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 Ja, du ger mig ut på djupa vatten, kan man säga. Ja, bra. Jag är med. Och du får hjälpa mig. Jag är alltid med dig. It's a beautiful small affair. Favorite. To the girl with the mousy hair. But her mommy is jelly, no. And her daddy is still to go. But the friends is nowhere to be seen. So she walks into a sunken dream. To the seat with the clearest view. And she's hooked to the silver screen. But the film is a sad and bore, 'cause she saw it 10 times or more. She could spit in the eyes of fools, yeah. As she told her to focus up. Sailor, fighting in the dance hall. Bra, Ralf!
Men jag är lite hes idag också. Ja, det där spelar ingen roll. Det är så snygg heshet. Ja, snygg heshet till och med. När jag är hes, då låter jag som en kråka. När du är hes, då är det en snygg heshet. Titta här, jag hörde alla detta nu. Du, det var ju fint. Och då är det så här. Då klarar man det. Då får man välja en siffra till. Mm. 1, 2, 3, 5. Jag vänder femman där. Hör. Och då vill jag gissa. Får jag det på hela meningen? Ja, det sjunger du. Du behöver inte gissa för mig. Du sjunger för mig. I didn't mean to hurt you. I was dreaming of the past. Ah, okay. Began to lose control. I began to lose control. I didn't mean to hurt you. I'm sorry that I made you cry. I didn't to hurt you. I'm just a yellow sky, you know. You're okay. Du är så fin. Bravo! Jättefint bara. Det där satte det jättebra och det blir poäng för den strofen. Yes! Ja, det var då Jealous Guy, John Lennon. All right, nu kommer en bonusfråga. Nu får ni chans på ytterligare poäng här. John Lennon. Dear John. Vilken svensk regisserade den romantiska filmen som vi kunde se på bio 2010? Oh. Dear John 2010. Du vet, de slutade hyra ut video i Kungsängen någonstans på 2009. Så att jag har inte sett en film sedan dess. Nej, det var förstår. Ju lite för nytt kanske. Har ni något på gång? Annars kan ni släppa över den. Jag tycker vi lämnar över. Ja, det vi lämnar över. De kan. All right. Svensk som har regisserat en film som heter Dear John. Lasse Hallström kanske. Ja, vi gissar på vi det. Vi gissar. På Lasse Hallström. Ja, men det är bra. Det är bra gissat. Det ger poäng. Yeah! Lasse Hallström var regissören för Dear John. Bra. Då så. Då tar vi 6 nya ord och vi låter Marikas lag välja siffra först. Ska jag kanske? Ja, tar du. En 4 då kanske. Mm, kolla bakom 4:an. Där. Om. Ja, det finns ju en gjute, men den tänker jag inte ta. Det känns lite för. Om du var ett halv. Men den här, du vet. När... Okej, okay. Jag vet. Vet vilken det är? 2, 3, 4. Ryggsäck och keps bak och fram när hon går till skolan. Vinkar och ler med en dagdrömmande blick. Ser henne gå och jag känner ett styng av smärta. Satt jag med min tidning när hon gick. Vad vet jag om de tankar som hon tänker och tiden som hon ger mig. Lycka är de ögonblick hon ser mig, någon värdefull minut. Kan man ha en solkatt i en bur? Hur kan jag fånga små sekunder av hennes under? Kan man ha en solkatt i en bur? Visa varje var och när och hur. Var gång jag tror jag börjat ana, har hon bytt bana. Kan man ha en solkatt i en bur? Sömniga ord, hon och jag där vid frukostbordet. Ännu en dag när vi knappast ser varann. Sen när hon gått kommer känna
känslan jag ofta känner, chanserna jag hade som försvann. Vad hände med de äventyr jag drömt om och resor jag planerade för oss? En vecka här och där, men inte mera. Så svårt att komma loss. Kan man ha en solkatt i en bur? Hur kan jag fånga små sekunder av hennes under? Kan man ha en solkatt i en bur? Veta varje var och när och hur. Varje gång jag tror jag börjat ana, har hon bytt bana? Kan man ha en solkatt i en bur? Ryggsäck och keps bak och fram när hon går till skolan. Vinkar och ler med en dagdrömmande blick. Ja, Niklas! Vad fint! Jättebra! Vad roligt att du gör den här med oss! Vad bra! Ni får välja en siffra till. Ja, två. Ja, vi kollar bakom två. Där. Fält! Ja. Nu går det över. Kiniksen. Sex. Okej, vi vänder upp sexan där. Ah. Och det går det över. Till Marikas slag. Då har vi ett förslag på hela strofen. På hela strofen? Ja. Bra. Jag ska be att få ställa upp. Det är vi som en grupp. Som en gammal och en sliten impotent och välvillig. Hönsen klagade och gnällde. Hör om de är tillfredsställde. De ser på en preskription. Ge vår grupp för tillfansion. Sa de. Sa de. Men den söta hönan Agda, hon blev blåst på ovan sagda. Tuppen skulle just hoppa på. Agda tittade i ögonfråna. Men det blev ej som Agda trodde. Tuppen bara stod och glodde. Tills han plötsligt med en snärt snöt en fjäder över svärt. Agda skämdes och grät och kött. Var nu tuppen en fjädersnöt. Men en dag blev det för mycket. Andags svek det inre trycket. För sorgen och kärleksvalen. Och nästa gång han kom blev Agda galen. Så hon skrek ut i falsett. Har det du din jävla sprätt? Ja, bra! Bra Niklas, bra! Det är väldigt många verser. Ja, men det är många verser, ja. Men vi fick ju huvuddragen. Ja, precis. Ja, mycket bra, och det blir poäng för det ni tog strofen där. Snyggt. Ja, och nu, så här, nu kommer då bonusfråga till er. Hönan Agda, Agent Cooper, försökte lösa mordet på Laura Palmer i David Lynch kultförklarade tv-serie. Och den har ett namn. Twin Peaks. Twin Peaks är det. Ja, och det är poäng för det också. Bra! Ja, när vi är klara med den här första spelomgången, då ser vi helt enkelt som så. Titta, Angelicas lag, 2 poäng, bra. Marikas har 5. Hörrni, nu tycker jag vi slänger oss in i den gren vi kallar recitation. Det är ju så att lagen utmanar varandra i en text. Vi tar en svensk och översätter till engelska eller en engelsk och översätter den till svenska. Och så gäller det att fånga vilken text vi är ute efter. Först ut nu är Niklas i Marikas lag som ska utmana Angelicas lag. Du har en text på svenska som är översatt till engelska. Varsågod. Parts of the mouth against parts of the mouth. Parts. Two hearts on fire, giving each other June, July, and August. You take me, you take me, you take me, you take me to another world. Du tar mig till en annan värld. Och det var någon del av... Och så var det juli, augusti. Ja, och jag kan inte... Delar av munnen? Nej, kan inte... Vi måste lyssna vidare. Då lyssnar vi vidare, då är det 1 poäng. Varsågod.
Give me your enormous appetite. Give me your five fingers. Give me everything you want and everything you can. The warmest period of the year. Howdy, howdy, the hottest period of the year. Howdy, howdy. Howdy, howdy, the hottest period of the year. Vad är det? Hej, hej. Det är fantastiskt. Jag som vet vad det är, förlåt. Hej, hej. Jag vet inte. Exemplariskt. Vad finns det mer för låtar med sommartider då? Det blev en helt annan tyngd. Ja. Ja. Sommartider. Och jag kan sommartider, hej, hej. Sommartider, hej, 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 hej. Sommartider. Bra. Jag måste bara få ge ett beröm. Det var fantastiskt. Jag har aldrig hört sommartider få den tonarten. Nej, men alltså, jo. Men alltså, hur fint det blev. Howdy, howdy, the hottest period. Det är väldigt bra, Niklas. Ni får poäng för det hur som helst. Mycket bra. Ja, det var väldigt bra. Så, Caroline, nu är det er tur att utmana Marikas gäng. Du har en text. Nu ska jag läsa. Och nu är en engelsk text översatt till svenska. I solens sken kommer jag kasta blickar på dig. På alla ställen kommer mina öron att insupa dina stämbandstoner. Jag kommer att löpa för att omfamna dig ömsint. Paus. Tender. I will run. Mm. Vi måste gå vidare. Ja, vi kan sitta här och förlora. Ska jag vara med? Ja. Jo, det kommer att bli en sommar av köld och ensamhet. Men jag tänkte att vi ska fortsätta med gratis. Nej, de verkar ha fångat något. Vi kan stanna där. Ja, det måste vara det. Och du tar fram gitarren som värsta Giancarlo. Ja, A-moll tror jag det blir bra där. Så. Yes, it's gonna be a cold. Lonely summer, darling, I promise you this. I'll send you all my love every day in a letter sealed with a kiss. 'Cause it's gonna be a cold, lonely summer, but I feel the emptiness. I'll send you all my dreams every day. I'll see you in the sunlight. I'll hear your voice everywhere. I run to tenderly hold you, but darling, you won't be there. I don't wanna say goodbye. Bobby Winton, Sealed with a Kiss. Fångat bra. Bra läst där alltså. Det räckte med de där sista små rackarna. Ni får poäng för det där. Snyggt jobbat. Ja. Recitation är över. Och då när vi tittar hur poängställningen ser ut så har vi lyft dem med varsitt poäng. 3 till Angelicas lag. 6 till Marikas. Nu är det fritt framför fri association. Det är nämligen så att vi ska göra bildkedjan. Och då är det så att vi radar upp ett gäng bilder här, 5 stycken. Bakom alla de bilderna så kommer det dölja sig en låttitel. Men vi vänder ju upp bild för bild så då kan man fritt associera. Och här kommer första bilden. Oj, det var... Vad tänkte du?
Jag tänkte på 1, 2, 3, 4. Woman, I can hardly express my mixed emotions and my thoughtlessness. After all, I'm forever in your debt. And woman, I will try to express my inner feelings and my happiness. For sure. Association är bara bäst. Nu är jag jättespänd på... Samla hur... den där då. Det var ju så här, va? Nej, men mixed emotion, mixad sallad. Sen var det ju så här att Joko, som var Johns fru, då fick ju honom så himla hälsosam efter han hade avslutat en lång heroinsväng. Ja. Och då fick han bara äta sallad. Bra! Ja! Ja, bra. Wow. Bra. Och success får man ju då, man. Absolut. Jag tycker att det var strålande. Aldrig hört en bättre förklaring. Det blir poäng. Ja, bra. Yeah. Okej, vänner. Då tar vi och vänder upp nästa bild. Ja, det där måste vi nästan ta. Ja, jag var inte ens med. Ska vi byta plats? Ja, absolut. Har du en idé? Jag säger tack så mycket till dig, Marika. Tack ska du ha. Tack så mycket. Hej då. Vi ses. Hej. Äntligen. Nej, du ska sitta här. Den sommaren vi åkte ut på Lidingö och hem körde på en fågel och begravde den någonstans vid en sjö. När hösten kom sa du att nu känns det som det börjar om. Men jag var bara tyst och tom när hösten kom och sommaren dog. Det händer att jag går förbi huset som du bodde i. Det händer att jag ser dig då och då. Vi trodde att vi fattade, vi blundade och skrattade och tog allting vi kunde få. Jag undrar vad vi tänkte på den sommaren. Morgonen är ju... Jag minns dig där i fönstret sista morgonen. Det hände något på natten och på morgonen. Var allting förbi. Det var väldigt fint, jättefint. Vanligtvis så kräver jag ju en förklaring. Men här var det ju som början på textraden i den där låten nästan. Det bor många såna där på Lidingö. Det gör det, va? Nej, men jag förstår precis vad de begrepp. Det där var jättebra, Niklas. Och ni får godkänt och poäng för det. Så får ni byta plats igen. Ja. Så. All right, vänner. Nu så. Här kommer nästa bild. Keep on rocking in the free world. There are calls. Do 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 do
There's a man of the people who said keep hope alive. They got fuel. Ja. Roads to burn. They got fuel to drive. Yes. Fuel. Bensin. Yes. Bra. Yes. Solklart. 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 Det är helt rätt. Det blir poäng för det. Bra där. Koppling. Ja, det var ju lätt med fuel. Texten. Ja, och sen så fick jag samtidigt tillfälle att lära fuel det här laget. Ja. En gammal klassisk hårdrocksgest. Ja. Den osynliga apelsinen. Ja. Fan vad bra. Yeah. Det är Niklas han har den. Ja. Det är en apelsin. Ja, den är jättevarm också. Så ja, det är jag. Aj, det gör så. Bra. All right, vänner. Nu så, då kommer nästa bild här. Fruktansvärt. Ja, vi provar. Nu. Ska du få för gammal ost? Ja, äntligen. Tror jag. Av alla sällskapsdanser skriver er en tangon som gör mig varm med sin tyska charm. Och vad det blir hett när man dansar tätt. Jag tango. Jag kramar som citronen med min brud. Vi pressas ut mot hud i tangons sköna ljud. Men när som bäst jag mår, varje gång jag får frågan som jag ej förstår. Peter, du sa att vi fick associera fritt, va? Ja, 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 just det, precis. Och Caroline har berättat om dina företräden, så att säga. Jaha. Ja, det var ju ytterst, ja. Och då ville du göra ett homage. Ja, och sjunga en sång. Ja, det lät inte. Homage, ja. Ja. Vi pratar ju om att byta. Ja, just det. Ja, det, det blir ju tricky, men det är så här, ni kommer få poäng för den. Alltså. Tack. Ni får poäng för den. Bra. Och då är det så här. Då är det så här, hörni. Nu får ni inte associera fritt längre. Nej. För nu när vi vänder upp den sista bilden, då är det viktigt att ni sätter hela låten. All right? Aha. Här kommer den sista bilden. När vi väntar på vårt tåg. Och jag känner mig lika sliten som mina jeans. Var beliftad med en bil. Tanken var för en mil. Och vi hängde på en där bort till Orleans.
Jag tog upp mitt gamla munspel och i min slitna röda nästhud. Jag spelar svagt och boy, han sjöng med. Vindrustorkarna slog i takt och boy höll sin hand i min. Och vi sjöng alla sånger som vi kan. Frihet är bara en frihet, är bara ett annat ord för att ingenting har kvar. Inget. Det var allt han lämnade kvar. Att må bra är ingen konst. Älskar jag dig. Men att må bra är inte lätt för mig. Nej, så kommer det här av. Good enough for me and my Bobby Mackie. Där satte den igen. Bra, Caroline! Så enkelt är det förstås. Me and Bobby Mac. G-metoden får väl sallad gå för. Det ger er. Håll i hatten nu. 3 poäng! Oj, hanka på den. Hörrni, när vi är klara med bildkedjan, då ser vi... Oj, håll i hatten! Det är lika! Oj! Ja, det går, alltså, förändringarnas vindar, de blåser ju hyfsat snabbt där, så ska det låta. Så att, jag menar, nu är det lika. Nu går vi in i spelomgång nummer 2. Och då gäller det fokus. För här har vi 5 stycken ord. Vi har tagit bort ett ord, men vi har fortfarande 2 bomord. Det är rent strategiskt lite svårare nu. All right. Marikas lag, ni får börja välja siffran. 2. Vi vänder upp 2:an. Ja. Jag vet inte. What do you get when you fall in love? A guy with a pin to burst your bubble. That's what you get for all your trouble. I never fall in love again. Don't you know I never fall in love again? Don't tell me what it's all about. 'Cause I've been there and I'm glad I'm out. These chains that bind you, that is why I'm here to remind you. What do you get when you fall in love? You only get lies and pain and sorrow. So for at least until tomorrow, I'll never fall in love again. Don't you know I never fall in love again? Tackar vi för. Det är inte ofta vi hör Burt Bacharach här. Ofta? Är ja. Vi inte? Nej. Nej. Nej, just det. Ja. Nu får du välja en siffra till. Ja, men jag tar 4 igen. Vi tittar bakom 4:an. Där. 4. Jag tror jag smäller av. Och så går det över. Och då får ni välja en siffra. Ralf, ta en siffra. 1:an. Vi kollar bakom 1:an. Där. Play. Vi tar den. Vi provar den. Men det handlar om att vinna. Ja. Out there, girl! Do it! You keep playing where you shouldn't been playing. You keep saying that you never get burnt. But you, you'll find me another box of matches. Well, try this right, but you ain't been right yet. I'm made for walking, and that's just what they do. So one of these days, these boots are gonna work all over you. Camila, sure.
då får ni välja en siffra till. Ja. Use the force, Luke. Ska vi ta nummer tre? What should the orange say? The orange says... Ja, bra att spela. Vi får testa det. Tre! Tre! Ja. Ja, ska, men hur började den? Hey, Mr. Tambourine. Ja, ska vi prova? Ska vi göra? Ja, det är ju två sådana för mig. Ja, det kan man bli sånt för. Vi provar. Play Mr. Tambourine and play a song for me. Trip upon your magic swirling ship. All my senses have been stripped, and my hands can feel to grip, and my boot heels waiting only to be wandering. I'm ready to go anywhere. I'm ready for to sway all into my own parade. Cast your dancing spare my way. Promise to go wandering. Hey, Mr. Tambourine Man, play a song for me. I'm not sleepy and there ain't no place I'm going to. Hey, Mr. Tambourine Man, play a song for me. In the jingle jangle morning, fint. Vilket stöd. Tack snälla. Vad bra Niklas att du hakar på där. Vad jätteskönt. Det är en skitbra deal också. De sjunger vi får betala. Ja, men visst är det bra. Där kommer poängen för strofen. Vi tog den. Oj, oj, oj. Det är så vilket produktionsbolag som helst. Bob Dylan var det. Mr. Tambourine Man. Nu är det chans på mer poäng för nu kommer bonusfrågan. Play a song for me. Coldplay. Vad heter den popgruppens sångare? Det vet jag. Chris Martin. Ja! Yes! Det är och det är poäng där också. Mycket bra. Och när vi klarar faktiskt med den här andra spelomgången, då ser vi just nu att Marika Slag har 8 poäng. Och Angelica leder med 10. Ah, vilket... Va? Jag måste säga det, är de inte riktigt... Jo, de är fantastiska. En applåd för bandet Johan Lundqvist och hans orkester. Ja. Nu, mina vänner, har vi kommit fram till slutspurten. Nu är det liksom bara... Nu är det egentligen bara... Här är vi och där framme är målet i Så ska det låta. Och det är 5 titlar däremellan. Vi har valt ut dem med omsorg. Vi har gjort om låttitlarna så att de är lite svårare att känna igen. Men jag är helt övertygad om att ni vet vilka de är. Men de är lite klurigare. Vi börjar med en engelsk låt. En manisk start på veckan. Tonart. David. 6 o'clock already, I was just in the middle of a dream. Hey. I was kissing Valentino by a crystal blue Italian stream. But I can't be late, 'cause then I guess I just won't get paid. These are the days when you wish your bed was already made. It's just another manic Monday. Ja!
Monday var det förstås. Bangles gamla hit, en manisk start på veckan. Och ni får poäng för den titeln. Bra taget. All right? Nu kommer den andra titeln. Det är en svensk låt. Snurra i takt, min hamnbassäng. Min hamnbassäng. Dansa min docka medan du är vacker. Unger. Unger, menar jag. Dansa min docka medan du är unger. När du blir gammal så blir du så tung. Dansa min docka medan du är unger. När du blir gammal då blir du så tung. Det var tung. Ja, du var bra. Naturligtvis är det en gammal, en klassisk barnvisa där. Dansa min docka, snurra i takt min hamnbassäng. Det är inte svårare än så. Ni får poäng. Bra. Okej. Okay. Är ni med? Bra. Då kör vi, en engelsk låt. Mitt spädbarn engagerar sig bara i mig. My baby just cares for you. My baby don't care for shows. My baby don't care for clothes. My baby just cares for me. My baby don't care for suggestion around this land. My baby just cares for. Bra! Titta, ni har ju liksom, nu börjar ni trimma in. Sexhändigt. Sexhändigt piano. Ja. Förträffligt, naturligtvis var det så. Mitt spädbarn engagerar sig bara i mig. My baby just cares for me. Det blir poäng. Bra. Nu kommer en svensk låt. Min maskuline person är du. Du är min man. Du är min man. Och jag vet du gör så gott det är. Fast du inte tycker att du räcker till. Men du får tycka vad du vill. Jag älskar dig. Och jag ber du måste tro på mig. Naturligtvis. Du är min man. Min maskuline person är du. Det är klart. Och det blir poäng. Så. Bra. Okej. Okay. Nu, en engelsk låt. Fastkrokad vid en uppfattning. Hooked on a feeling. Ja! Hooked on a feeling på extra ute vaska. Hooked on a checka. I can't stop this feeling deep inside of me. The girl, you just didn't realize what you do to me. When I hold you in my arms so tight, you let me know everything's all right. Ah, hooked on a feeling. Det var inte konstigare än så. Fastkrokad vid en uppfattning. Hooked on a feeling. Och det blir poäng för det. Bra då. Ja. Hörrni, nu
Ni som är lite mer här ordningsamma där hemma och lite kanske, ja, ni får vara typ så här elevrådsordförande för den här klassen. Ni har ju kollat in, nu är klockan nästan 9. Ja, timmen är över. Så ska det låta är slut. Och vad har vi här? Jo, vi har ett lag som har briljerat och kommit ut. Och det har spelats gitarr och det har sjungit stämsång. Och det har varit en variation precis så som du lovade, Niklas. Det gav 10 poäng. Ja. Bra! Ja. Och sen kom det. Och du pratade, Ralf, du pratade om en nervositet. Du pratade om en osäkerhet som försvann i och med att du blev av med oskulden redan i introtävlingen. Ja, så fort gick det. Och Caroline, jag hoppas det inte tar 2 år tills vi ses nästa gång igen. Fantastiskt. 13 poäng. Grattis! Faktiskt så att programmet som sagt är över, men missa inte Så ska det låta på svt.se. Gå in där och ta del av alla våra artister och intervjuer som vi gör med dem. Lite exklusivt bara för er som går in på svt.se alltså. Men vi ses igen om en vecka. Tills dess, ha det så bra. Hej då!